Nu är det dags att svara på lite tittarfrågor. Som sagt, vi får ju alltid mail till Robins och det är kul. Jag tänker jag passa på att svara på dem här i tv istället. Jag fick ett här. Med tanke på allt snack om miljön så tänkte jag kolla om ni sopsorterar på SVT. Hälsningar Rasmus. Jag kan säga så här Rasmus, vissa gör och vissa gör inte. Det är lite si och så med den saken. Kolla här. I plus ikväll om korkad säkerhetsregel. Den här ugnsluckan i glas får vara drygt 100 grader. Idiotiskt förstås, men tillåtet.